Jag ska utgå ifrån den här punkten och ligger någon av punkterna 3, 425 och 5, 625 på grafen till den här funktionen. Och hur gör vi det här då? Jo, vi tittar på de här x-värdena. Vilka x-värden jag stoppar in och vilket y-värde jag får. Så om vi se, tänker då x-värdet 3 så får jag y-värdet 250. Adderat med 75 multiplicerat med 3. Och nu har vi miniräknaren så det är lika bra att knappa det här. Timmen är sen. Så, så då får jag 475. Så den här punkten ligger inte på linjen här. Så nej. Punkten 3. 425 ligger inte på den här grafen. Och så tittar jag x värdet lika med 5. Vad får jag då för y värde? Då får jag 250 adderat med 75 multiplicerat med 5. 250 plus 75 gånger 5. Sådär. Det är lika med 625. Och då ser jag att det stämmer överens med den där koordinaten. Så ja, den ligger där. Så svar. Ja, den ligger på grafen. Så, så svar. Punkten. 3.475 ligger inte på kurvan och 5.625 ligger på. Så punkten 5.625 ligger på grafen. Den andra den skriver jag inte upp sådär.